Välkomna till GSFL lärartips nummer 3. Jag heter Isabel och jag är GIG Swedens learning captain. Och med mig har jag Jonas Beckelin, och jag är då Inspire Captain i det här. Och GIG Sweden, så att ni vet, det står ju för Google Educator Group Sweden. Så vad ska vi prata om idag då, Isabel? Massor av goda saker har vi i påsen för er, som man säger på engelska. Nej, det har vi inte. Men i veckan 41 har varit dyslexiveckan. Var man har fokus med våra elever som har dyslektiker. Och hur kan vi hjälpa dem att lära sig bäst? Så idag ska vi ha vår reportage och vår show angående tillgänglighet. Eller hur, Jonas? Mm. Och rent konkret så är då reportaget, så handlar det om inställningarna på Chromebooken för tillgänglighet och hur det används av lärare. Och sen i reportaget, eller vad säger du om det, en show and tell på slutet, de sista 5 minuterna, så ska ni få se att SPSM, som står för Specialpedagogiska skolmyndigheten, de har fortutbildningskurser. Och om ni inte har deltagit i dem, så kanske ni är nyfikna på hur gör man för att anmäla sig och vad händer när man väl är med i de här 6-veckorskurserna online som är brukar vara. Och vi, både Jonas och jag, är supertaggad för att vi förbereder oss för 2 stora event. Den första är vår bookcamp som händer nu i Göteborg och i Stockholm. Och förhoppningsvis kommer vi träffas, men jag vet att ni kommer träffas Jonas uppe i Stockholm. Mm. Och om ni har inte anmält er denna gången, oroa er inte, nästa år har ni chans igen. Och för ni som ni har anmält er, vi kommer synas, så det är super. Och den andra saken som vi är lite pirriga i magen, eller hur Jonas? Det var år sedan vi var i Google Innovator Academy. Och nu denna gången kommer vi vara coaches, våra 2. Så. Och jag kan också säga det, om man är nyfiken på det här med certifieringar, så i förra avsnittet utav GSF Lärtips så ser ni hur det går till när man registrerar sig för olika sådana. Och vi har också lagt in en länk nu till det här som heter Edu90. Och det är Google for Educations månatliga, lite korta inspel, vad som händer. Och där tar de upp massa nya användningssätt för Google Sites. Och det kommer vi självklart följa upp i ett senare avsnitt. Men nästa programmet kommer vara precis efter Google Innovator Academy. Så vi kommer ha lite fokus också angående det. Ta några filmklippar och prata med några av våra nya svenska Google Innovators. Som nu är det, vi kommer bli, jag tror, dubbelt så många nu efter den här Academy. Så jag är superpirrig i magen och supertaggad för detta. Och du, Jonas? Ja, samma sak. Det är som sagt, det är flera svenskar som är med, men det är också konceptet kring Google Innovator Academy har blivit utarbetat som att det handlar ju om att ta en utmaning från skolan, jobba med den under 1 år och sen efteråt se till att sprida den så att det blir något som flera kan använda. Och det är det vi har nämnt tidigare, och går ju tillbaka till första avsnittet när vi pratade om Education Transformation sen. Och det kommer bli superspännande. Men nu kanske det är dags att gå på reportage. Vad säger du, Jonas? Ja, vi kör in på reportage. Hej, välkomna till reportaget under GSF Lärartips. Vi ska ta och titta på det med tillgängliga lärmiljöer. Men först vill jag bara presentera vilka vi har med oss. Så Anna, vem är du? Hej, Anna Fritzén heter jag. Jag jobbar som speciallärare och specialpedagog på Henom skola Orust och driver skoldatateket här på ön. Spännande. Och så har vi även Per med oss. Ja, jag heter Per Alexander Lök och jag sitter här på Googles kontor i Stockholm och jobbar med Google for Education. Spännande. Och den frågeställning vi ska titta på, den heter då: vad är viktigt för att skapa tillgängliga läromiljöer? Och jag tänkte mig då att det inte är så här teknik att trycka på den knappen. Och Anna, du som är lite så här ute på golvet, ute i klassrummen. Bara så här 5 viktigaste. Vad skulle du säga som de flesta lär sig? Det här behöver jag kompetens inom. Behöver kompetens inom, det är lite svårt tycker jag.
Många vill kunna förstå hur man använder och hur man ställer in saker för att eleverna ska ta till sig det materialet de gör. Det kan vara uppläst eller att de ska läsa in eller sådär. Så att det är mer, hamnar mycket på individnivå, vill jag säga. Och då, så det är själva verktygen, att behärska verktygen som en repertoar? Ja, precis. Alltså att de behöver hjälp med att förstå hur man kan stötta elever som har olika svårigheter. Vad som är bäst att anpassa eller hur man kan anpassa för en elev på bästa sätt. Ja. Och här och då, i skolan, förlåt. Ja, nej, jag tänkte precis samma sak. Det du var på väg att säga här i skolan. Ja. Så jag tänkte, om du tar ett exempel, vad brukar det bli då? Nej, men här i skolan så jobbar vi ju mycket dels på gruppnivå. Vad kan vi göra på gruppnivå så att vi når så många elever som möjligt, så att det gynnar så många elevers lärande som möjligt. Och då är det mycket att få text uppläst. Hitta lätt i Chromebooken, alltså att det ska vara lättillgängliga saker. Och även kunna tala in text, alltså diktera. Det är väl det som vi tänker att det där ska alla kunna, oavsett vilka, om man har svårighet eller inte. Sen så går man ju då nästa steg att man går in på individnivå och verkligen kolla vad är det just den individen har för behov. Ibland kan det ju vara synskada eller hörselnedsättning eller svårt med tangenterna, och då blir det ju mer individuella anpassningar. Just det. Perfekt. Och för det som jag sa det här var de fem viktigaste en lärare efterfrågar någonting, så tänkte jag just det här på att behovet att dels, ni har ju då träningar och kurstillfällen, men om man inte har det, så det är där lite Per kommer in. För vi ska ju försöka tillgängliggöra ett sånt här material, och du är ute och berättar också om tillgänglighet. Vad tänker du där? Absolut, tillgänglighet är allas ansvar på Google. Så allt som designas här på Google har tillgänglighet som en del som är inbyggt från början. Vi tror på att det är nödvändigt att se tillgänglighet som en huvudfråga i allt man gör. Med andra ord, man ska förstå att olika elever, olika personer har olika behov. Och det är normalfallet. Alltså det är inte ett undantag, men det är normalfallet. Så vi ska se till att alla har en upplevelse och en möjlighet att nå information, nå data, att kunna vara kreativ, att kunna skapa oavsett vilka specifika behov man har. Det kan vara som Anna pratade tidigare, det kan vara någonting så att, alltså att man ser bättre, att man behöver en annan typ av display. Det kan också vara en fråga att man behöver tala in eller få information uppläst. Så alla har olika behov, men allt vi skapar skapar vi med den filosofin. Att det ska vara tillgängligt för alla. Det ska vara lätt att använda för alla. Och det här tycker jag är så klockrent. För att här har vi verkligen nu att det är Google som jobbar mot utbildningssektorn och säger vi stöttar er att använda våra verktyg. Vi har Anna som är ute i verksamheten och säger att det här är en kompetens som behövs. Och sen gör vi lite som tredje benet här, för att Gig Sweden är ju en sån här community-idé. Och jag brinner ju för det här att när man ser hur andra har gjort, alltså praktiskt, så här gjorde jag det här och det här blev effekten, så blir det ganska lätt att kunna ta till sig och pröva sitt eget klassrum. Så det är ju ett scenariomodell. Ja, Anna var på väg att säga något. Nej, men jag tänker just på det här att när man har lyckats få en pedagog eller en elev att använda på ett bra sätt, så sprider ju det sig. Så att det är ju verkligen viktigt att få med pedagogerna till varför man gör det man gör. För att förstå dem varför man gör det man gör, och man ser en nytta med det, så sprids ju också ordet och fler använder det. Mm. Anna, jag gillar det du säger just nu när du använder ordet varför. När jag pratar med andra lärare, när vi diskuterar internt, så börjar vi alltid med varför. Varför gör vi någonting? Vad vi gör, det är ju ett resultat av en varför.
Och när det gäller tillgänglighetsverktyg så är den här varför central. Och det är för att göra information universellt tillgänglig. För att göra det tillgängligt för alla. Och när man förstår att det är varför vi gör det vi gör, så förstår man att hur man tar ut, om det är ett specifikt verktyg eller om det är att hjälpa till så att det blir enklare för lärare att hitta de här verktygen. Det blir ett resultat av. Så jag blev jätteglad när jag hörde dig säga varför. Det här är strålande och vi kommer att avsluta det här reportaget nu. Och i det här avsnittet så kommer nu gå över till show and tell. Och det är ju så här, gå in i, grotta in sig i verktygen. Och här nu så kommer det vara SPSM, alltså Specialpedagogiska skolmyndighetens träningskurser just kring tillgänglighet och Chromebooks. Så tack för den här intervjun. Tack. Tack så mycket. Hej, välkomna till det här som ska vara en liten show and tell över Specialpedagogiska skolmyndighetens vidareutbildning eller fortutbildningar om hur man använder en Chromebook för ökad tillgänglighet. Och webbsidan som ni kommer till när ni går in på spsm.se har massor med funktioner, men den jag tänkte visa på det är när man går till kurser och aktiviteter. Så att i den här med kurser och aktiviteter så ser man då de som är schemalagda aktiviteter. Men så kan man också då i den här sökfunktionen skriva Chrome och. Och då ser man här nu på hela webbplatsen så dyker upp lite information om appar. Det finns lite material och vanliga frågor. Frågorna är faktiskt väldigt spännande för att där kan ni ställa era egna frågor och så kommer en handledare hjälpa er vidare med den frågan. Så att det är bra. Men det är framförallt det här som vi tittar på. Och det är då alltså kurser. Och nu filtrerar jag fram så att jag hittar den senaste. Och då ser ni från 4 november till den 13 december, vilket ska motsvara ungefär 6 veckor, så går då en nätbaserad kurs och den handlar om digitalt lärande med hjälp av en Chromebook. Tyvärr så ser vi här nu att det finns inga platser kvar för just den här. Men kommer öppnas igen och materialet finns att tillgå. När ni väl nu kommer igång med det här och då går jag in på den här som heter fortutbildning. Så för att kunna registrera sig så måste man skapa ett konto. Som jag nu redan har ett konto så kommer ni även kunna se hur det ser ut i den här portalen. Och då ser ni här på min sida så har jag lite nyheter som kommer och lite händelser. Men framförallt i historiken så kan man se de kurser man har deltagit i och gå tillbaka till dem. Och då ser ni här nu digitalt lärande för Chromebook, men även här IT för ökad tillgänglighet på Chromebook. Och vi tar den, eftersom det är tillgänglighet som vi tittar på, så ser ni nu att upplägget är olika moment. Och man kan även se att det finns en kursplan och presentation och inloggen. Men alla de här delarna, ni ser att det räknar upp här nu tills att det kommer till en lokal handlingsplan. Det handlar egentligen om att man använder de här pdf-erna, ser här, jag kommer lägga upp dem i länkar under filmen också, förslag på appar och sen så är det för tips och idéer. Och sen så tar man och diskuterar det utifrån, vi kan ta till exempel här skriv- och lässtöd. Så ser ni här att det är arbetsuppgift med ett arbetsmaterial och sen så är det då kursforum. Och det är det här som är lite guldet i den här sortens fortutbildning, att materialet finns där men det handlar om att andra deltagare reflekterar över materialet. Och sen så när man ser någons reflektion så ser man då att man ingår att man ska kommentera på de andra. Och nu scrollar jag lite fort här nu för att det inte ska vara någon direkt person som lyfts fram där. Och sen så är det även här då sin egna personliga loggbok. Nu tror jag den har stängt eftersom att den inte är aktiv just nu. Men ni ser alltså att det är olika modeller, olika arbetsmoment och sen kommer man fram till att göra en lokal handlingsplan. Och det görs så för att det ska inte bara bli en
tanke att man har diskuterat här, utan det ska bli någonting som man sedan använder på sin skola. Och bland annat så finns det då en sån här arbetsmaterial, hur gör man en lokal arbetsplan? Och så står det här, vad gör vi, när gör vi det, hur gör vi det och vem har det ansvaret? Så väldigt enkel. Det var ungefär det jag hade tänkt att visa så här långt. Om ni nu är nyfikna på det här, så är som sagt var de kurser som öppnar, så finns det kösystem som man kan ställa sig på kö till dem. Och likadant om man går in på SPSM:s sida här, så finns det ju även sådana här frågor. Och om man vill hitta fysiska kurser, för att det finns ju även de som är här, där man träffas och kanske deltar på en konferens. Men som sagt, vad de som är enkelt och bra att gå in i, det är alltså nätbaserade kurser. Och det är lite så här spännande vad man klickar sig runt där, men ni kommer hitta de olika så småningom. Så att det är... Och det enklaste är att gå in i sökfunktionen. Ni ser att ni klickar på själva menyn, då får jag den här listan på kommande. Och så kan jag visa alla, så kommer det ännu mer. Så det är fram till januari är det inlagt. Så hoppas ni lyckas med detta, för att det är ett bra sätt, och det rekommenderas till och med att man går kanske 3 stycken ifrån samma skola, så att man har någon att diskutera de olika avsnitten med. Tack för mig, vi hörs!